känns som att vi kan. En är vid mig. Jag behöver hjälp eftersom jag inte har något. Han är död. Härligt. Ja, okej, två är det. Och de är för oss också, såklart. Nej, de landade på trädet båda två. De landade på trädet båda två. De hoppade också kort. Hopp. En är död. Ja, det var en PS som sagt. Och det var ingen kista den här gången. Trevligt, trevligt. Det var ingen kista någonstans. Var det inte det? Jag tror inte det. Wow, hur ska man klara det uppdraget då? Ja, det blir inte det lättaste detta alltså. Okej, jag har två hagelgevär. Men måste nu öppna kistorna mitt i Wailing Woods, eller? Ja, det står öppna sju kistor i Wailing Woods, står det. Okej, omöjligt. Det finns inte en enda kista här oftast. Här kan man dansa med ju. Kan man? Så klarar vi det i alla fall. Undrar var han tog vägen dock. Här är en här inne. Här är två stycken. Men dö någon gång då. Han är låg. Han är knockad. Jag med. Men de blev bara knockade som sagt. Ja, pass på. Jag behöver mer shotgunskott. Skit, du lotar allt. Ja, du lotar ju hur mycket som helst. Du behöver väl inget. Nej, men... Kom igen, här. Ja, en är här med mig. En är med mig. Han är supertaggad. Ja, det är han. Jaha, skit, du tog kistan som jag öppnade. Det är nej, jag tog ingenting. Det var jas dock, men ja. Nej, jag öppnade den, men jag byggde upp en ramp till den. Från andra hållet. Här ligger en grön AR på baksidan. Ett efter skylt. Jag ser den. Jag ser den. Va? Ja, det är borta. Bip, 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 bidi. Hey, Manny. Bip, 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 bip. Skjut mig då, tjockis. Ja, bra. Kolla vart de är då istället. Uppe på berget som jag sa förut. Känns som att vi kom. En är vid mig. Jag behöver hjälp eftersom jag inte har något. Han är död. Härligt. Okej, jag får diggel. Vill ha en massa AR-skott, för jag behöver dem inte längre. Men seriöst. Det är en vid bilen. Okej. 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 Död. Bilen snyggt. Död. Jag trodde det var jag som fick han. Jag vill också ha kills. Ja men, jävel. Jag sa ju att vi kan ta den här uppifrån om du hade lyssnat på mig. Onödigt. Bättre att bygga en lite större bas här uppe det. Vi har en annan jobb precis på andra sidan Dusty också. Va? Vart? Ja, det ligger ju där jämte dig, här. Ja, det är. Ligger en grön A här, men det är väl ingen som vill ha. Jo, jag har en egen. Om man har dit behöver man inte den. Ligger två dropp här ute. Ja, jag ser det. Vad är alla? Nio pärs kvar. Ska vi gå? Ja, jag menar vi hoppar helt uppe på Dust i den här cirkeln och ingen skjuter på oss. Ja, det är jäkligt lustigt måste jag säga. Jag gissar att... Dem. Ja, vi hämtar dem. Jag står kvar här uppe och hoppar lite. Se om jag ser någon.
Jag tror jag hör folk här bakom. Ja, det är någon här. Två lag. Skjuter de på varann eller? Nej, jag har sköt lite på han också. Träffade. Något roligt sketto? En legendary score, men jag har ju en legendary deagle så jag vet inte vad jag ska med den till. Åh, oh, det var minis. De vill jag jättegärna ha. Någon kommer se mig. Det springer två lag här fortfarande. Ja, kommer till dig. Skett och bara spring. Agusha. Någon är bakom mig också, mot Dusty. Jag har bara 20 HP. Klarar du springa fortfarande? Nej, det gör jag inte. De har byggt en bas här. Bara bygg in dig så kommer vi. Nej, jag försöker heala också. De pushar låter det som. Jag fick de tre här borta. Ja. Då är det nog bara den där personen kvar där uppe, ska ni se. Det känns så, va? Mm. Oj, jag flög rätt upp. Greppa med digel. Nice. Ah, fuck it. Ja, du fuck it. Du vill ju avgöra det själv. Han är under här nere. Skjut in granater. Fan, jag tänkte 360 no-scopan. Så skit det blir det när du försöker avgöra själv. Men, skit på det, vi var ändå tre stycken. Bra spelat, grabbar.